Tjena Sara, hur känns det? Tjena, det känns bra. Härligt, uppvärmningen har börjat. Träningen behöver heller inte vara sådär komplicerad och jättelång som många verkar tro, utan 15-20 minuter varje dag gör en väldigt stor skillnad. Så nu finns det inga undanflykter för alla er som är ute och reser. Ut och kör ett pass, sen kan ni gå och göra något annat. Ja, ska vi köra igång Sara? Det gör vi. Bra, kör vi. Ja, bra jobbat. Upprätt hållning, blicken fäst framåt och så spänner vi magen lite. Och sista. Bra, det gick ju galant det där. Ja, då har vi liggande hamstringscurls. Ligg inte och maska nu hörru. Kom igen nu Sara. Spänn magen. Och jobba upp. Bra. Och ner. Sittande benspark. Så vi, ja, hela vägen upp. Stanna till lite överlägg och sakta ner. Kom igen. Stanna till. Det finns krut i de här låren känner jag Sara. Nu är bara en övning kvar. Vet du vad det är? Nu ska du brottas mot mig. Kom igen! Ja, kom igen! Ja, bra! Åh, jäklar! Ja, du ser. Man blir stark av att träna.